du glädjer rika sköna. Jag hälsar dig vänaste land upp på jord, din sol, din himmel, dina ängder gröna. Kära vänner, alla ni som bor och verkar i Värmland. Vi ska fira nationaldag 6 juni. Det är en stor och viktig dag. Vi är här i Svanskogs hembygdsgård har vi bakom oss och vi ska dela ut en fana till hembygdsföreningen. Nationaldagen firar vi varje år den 6 juni och det är en viktig dag för oss, den är alltid viktig. Men ett år som detta 2021 är det väl kanske extra viktigt. Vi har ett tufft år bakom oss, vi är mitt i en pandemi, vi är kanske på väg ut och då är det viktigt att just fira och verkligen kraftsamla kring vår identitet, vår sammanhållning. Men nu ska vi som sagt dela ut fanan. Det här är en fana som jag som landshövding har i uppdrag att dela ut till Svanskogs hembygdsföreningen. Och uppdraget har jag fått av Stiftelsen Sveriges nationaldag med dess ordförande talmannen Andreas Norlén i spetsen. Och det här är ett sätt att visa för hembygdsföreningen hur viktigt det är med den typen av arbete som man gör här i föreningen. Så att nu ska jag be att få överlämna den här fanan. Ska vi se, Tord, får du hjälpa mig med den. Och så tar vi och vecklar ut den. Den är så vacker, den svenska fanan. Och så tar jag emot den. Så. Tack så mycket. Så, då. Sylvia Nilsson, ordförande i Svanskogs hembygdsföreningen. Lena Andersson, en kraft i föreningen. Varsågoda, här har ni då den svenska fanan. Varsågoda. Tusen tack. Tusen tack. Tusen tack. Sylvia, ordförande i föreningen. Vad betyder en sån här fana för er i hembygdsföreningen? Den betyder jättemycket. Vi tackar, stort tack för den. Mm. Vi kommer att ha den speciellt på nationaldagen och på vårt midsommarfirande. Mm. Och kommer att tänka på den här tillställningen här idag också. Vad roligt. Här står vi framför denna fantastiska hembygdsgård och historien, den korta historien är att den här brann ju för ganska precis 2 år sedan, Lena. Men nu står den här igen och det här är ju ett resultat av ett hårt arbete från dig som insamlingsansvarig men också från bygden och från företagen och privatpersoner. Hur känns det? Att stå framför denna fantastiska byggnad. Ja, det känns fantastiskt. En sån här dag. Ja. Och vi har fått ett enormt gensvar både från bygden, från kommunen, från många bidragsgivare, privatpersoner, stiftelser och sist men inte minst Riksantikvarieämbetet. Vi är väldigt, väldigt tacksamma för alla bidrag. Vad roligt. Tusen tack. Vi är så glada att få vara här hos er idag och vi ska nu fortsätta det här firandet. Så låt oss gå in allihopa. Hälsa dig vänaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Stort, stort tack Ulrika, Simon och Emanuel för denna fantastiska tolkning av Sveriges nationalsång. Varsågod och sitt.
Vi firar ju nationaldag idag. Vad roligt det var att få lämna över fanan till er här, till Svanskogs hembygdsförening. Vi firar nationaldagen som sagt, och jag vill börja med att ställa en fråga till dig, Kenneth. Vad betyder nationaldagen för dig? Ja, det betyder fantastiskt mycket. Och det betyder mycket att få komma tillbaks till Värmlandsbygderna. Jag tror att jag har hunnit med 10-tal nationaldagsfiranden. Och det är en fröjd att få komma ut och känna vad det betyder, ett nationaldagsfirande. Svenska flaggans dag. Att det betyder en kanske hyllning till det allra finaste vi har. Demokrati, rättvisa, yttrandefrihet, fred, frihet. Och att det är en symbol för att vi ställer upp för varandra. Ställer upp en gemenskap där alla behövs. Och att få lyfta fram möjligheter till lokala identiteter. Titta Svanskog. Titta stoltheten över era hembygdsgård. Det tycker jag är fantastiskt. Sen är det historien. 6 juni. 6 juni, Gustav Vasa, kung. 1523. 6 juni 73, ja då är det nuvarande regeringsordning och riksdagsordning. 6 juni 1983, då blev det svenska flaggans dag. Det är inte så länge sedan. Och ska jag avslöja någonting, så faktiskt så var jag med om att besluta och till och med föreslå i riksdagen att göra den 6 juni till en helgdag, till en röd dag. Sen tycker jag att man aldrig får missa möjligheten att säga välkommen till nya svenskar. Integrationsarbetet, jag tittar på Eden. Integrationsarbetet, att vi behöver varandra. Att vi ska vara stolta över vår kultur, men lika också välkomnande till kulturer som berikar oss. Och det är den här mångfalden. Det är det som gör att spänningar släpper. Och att vi räcker ut en hand till varandra. Och det mår vi himla bra utav. Tack Kenneth. Kenneth Johansson, våran landshövding fram till för några år sedan bara. Väldigt, väldigt kul att ha dig tillbaka här hos oss i Värmland. Sylvia Nilsson, ordförande då för Hembygdsföreningen. Jag hade tänkt återkomma till lite grann mer hembygdsrörelsens betydelse. Men vi har precis lämnat över en fana till er denna nationaldag. Med hälsningar från Stiftelsen Sveriges nationaldag. Vad betyder för dig personligen och för er som hembygdsförening nationaldagen? Nationaldagen är ju en av de stora aktiviteter vi har haft i många år här. Och vi firar ju nationaldagen här vid hembygdsgården och har gjort i många år. Då. Och många kommer tillbaka år efter år och vi har en trevlig sammankomst. Så vi ser ju också att det är med att vad viktigt det är för bygden också och uppmärksamma svenska flaggans dag. Och att få en fana och ha och få en fana som vi kan använda just en sån dag är ju ett jättehögtidligt för oss då här i föreningen. Ja, det är fantastiskt verkligen att få vara här och jag håller med dig Kenneth väldigt mycket kring detta med hembygdsrörelsen och hembygdsföreningen och hembygdsgårdens betydelse för vår identitet. Vi ska återkomma lite grann till det. Båda ni två och du Kenneth, du har ju inte bara varit landshövding här hos oss i Värmland, du har också många år i tjänst som riksdagsledamot, som är något bland det finaste man kan vara enligt min uppfattning, folkvald representant i Sveriges högsta beslutande organ. Men du har också ett starkt engagemang fortfarande för det lokala. Och jag vet att du också har haft en idéträdgård i Rottneros park som har just torparliv som
Numera har jag en sån idéträdgård också i Rottneros park, väldigt roligt. Men det här engagemanget för det lokala och hembygdsrörelsen, du nämnde det i din korta inledning där också, Kenneth. Hembygdsrörelse, hembygdsföreningar, bygdegårdar, fäbodrörelsens betydelse för demokratin. Kan du bara säga några korta ord om det? Det vore intressant att höra. Ja, jag tror allting börjar hos den enskilda människan. Det börjar underifrån. Jag tror starkt på ett underifrån perspektiv. När folk går ihop och löser gemensamma uppgifter. Förr i tiden var det väldigt vanligt och är fortfarande i bygden med vägsamfälligheter, med alla möjliga sammanslutningar. Därför man kunde inte bara säga kom och fixa det åt oss, utan låt oss tillsammans göra någonting för vår bygd. Det tror jag är den starkaste kraften som vi har. Och just den här lokala demokratin, att känna delaktighet, att kunna påverka, det är oerhört betydelsefullt. Ta bara många hembygdsrörelser som jag känner till, där man har hemvändardagar. Där man har sina aktiviteter, där det är naturligt att det är klart man åker hem och besöker mor och far och sina rötter och få del av sin historia. Det tror jag man mår väldigt bra utav. Så bygg demokratin underifrån, den lokala identiteten, och låt det ideella arbetet, alla eldsjälar, jobba. Ett plus ett kan bli tre. Man får de här mervärdena. Och där ser jag idealiteten, engagemanget som många av våra både traditionella och nya folkrörelser står för. Spännande. Det kan vi bli bättre på att lyfta fram. Jättespännande. Jag har jobbat hela mitt yrkesliv med de här frågorna också och sett i olika delar av världen precis det du säger, att den här demokratin som kommer underifrån. Och också detta väldigt speciella år under pandemin så har exakt det du säger, det här lokala engagemanget, betytt så oerhört mycket. Här i Säffle kommun, i socknarna runt omkring här, uppe i norra Värmland, i Torsby, så har olika föreningar kommit samman och verkligen nått de mest utsatta under pandemin. Så att du har verkligen rätt i det, Kenneth. Svanskogs hembygdsförening, utifrån det som Kenneth säger och det här lokala engagemanget. Jag vet att ni också har hemvändardagar här. Kan du säga lite mer om på vilket sätt er verksamhet bidrar till det som Kenneth pratar om, nämligen den här lokala identiteten? Och det, vi ser ju det, vårt midsommarfirande är ju väldigt stort här i Svanskog. Och det ser vi ju också det här med lokal, att återvända, som vi säger återvända. Man vill ofta se på kort, man vill se på olika saker som vi har här på hembygdsföreningen och har sina rötter åt olika håll. Så just det här med att en återvänder, en tar del utav och vill gärna kanske till och med vara med i föreningen fast man bor långt bort. Så det är en demokrati alltihopa det också. Få vara med. Jag har ju bott i Värmland betydligt kortare än vad du har gjort och betydligt kortare också faktiskt än vad du har gjort. Men det som slår en när man kommer till Värmland är den otroligt starka identiteten och väldigt stolthet som samtidigt är öppen och välkomnande. Man blir bemött som att vad kul att du är här, kom in så kan vi prata lite. Och det är väl det ni pratar också om, den här identiteten och betydelsen av att den verkligen vidmakthålls och arbetas med så att vi inte tappar den. Så att jag vill egentligen tacka er båda. Kenneth Johansson, återigen väldigt, väldigt kul att se dig här tillbaka i Värmland igen. Du är så välkommen. Och Sylvia Nilsson, ordförande då i Svanskogs hembygdsförening. För att vi får vara i denna fantastiska byggnad som ni har verkligen kraftsamlat för att återuppbygga. Och stort grattis till fanan. Jättetrevligt att ni kom och besökt oss, så vi får ju tacka för det från föreningens sida. Och Kenneth också. Tack så mycket. Tack. Stort tack, Sylvia Nilsson, ordförande i Svanskogs hembygdsförening. Stort tack också till dig, Kenneth Johansson, tidigare landshövding, riksdagsledamot. Återigen, kul att ha dig här i Värmland en gång till. Nu ska vi fortsätta programmet och då ska vi få lyssna till Värmlandsvisan som ska då framföras av eleverna från Ingesunds musikhögskola. Varsågoda. Thank you.
värmeland, du sköna, du härliga land, du krona av Svea rikes länder. Och kommer jag en mitt i det förlovade land, till värmeland jag ändå återvänder. Ja, där vill jag leva, ja, där vill jag dö. Om en gång ifrån Värmland jag tager mig en mö, så vet jag att aldrig jag mig ångrar. Värmlandsvisan. Underbart. Stort, stort tack Ulrika, Simon och Emanuel för den tolkningen av Värmlandsvisan. Den är fantastisk. Man verkligen känner Värmland i den. Nu fortsätter programmet och vi ska fortsätta att prata om det här med demokrati, identitet. Och vi ska göra det utifrån berättelsens kraft. Vi har med oss Samuel Nilsson, initiativtagare till berättarföreningen Skildra. Du har jobbat mycket med projektet, eller du har tagit initiativ till projektet Exhärad i sagor och sägner. Jättevälkommen. Vi har också en annan värmlänning med oss, Eden Megin Stubb. Värmlänning sedan 20 år, nästan 20 år tillbaka. Du är en eritreansk värmländska som är... listan är så lång när man ska berätta vad du är för någon. Du är bakkonstnär, du är entreprenör, du har jobbat med trädgårdsprojekt och så vidare. Så att varmt, varmt välkomna båda två. Berättelsen och berättelsens kraft, om jag får börja med dig Samuel. Du jobbar ju med berättelsen och har tagit initiativ till detta. Och berätta lite grann om din syn på detta med berättelsen och berättelsens kraft. Varför är det viktigt? Berättelsen är ju det som enar människor över alla gränser. Det är ju människans äldsta verktyg. När vi satt runt lägereldarna en gång i begynnelsen så var ju berättandet det som förenade oss alla. Och berättandet finns i varje bygd, hos varje bybo och i varje land, skulle jag vilja påstå. Och det var ju för min del när det hela började för, ja, nu blir det 3,5, snart 4 år sedan. Med rötterna i Exhärad så saknade jag, eller jag kände en längtan till min hembygds berättelser. Jag ville försöka förmedla dem till nästa generation. Jag blev nästan stressad och rädd över det faktum att ingen runt om mig verkade se att våra berättelser är ett levande verktyg. Det är någonting som måste vördas och tas om hand om och förmedlas vidare aktivt. För om man inte gör det så försvinner de. Och det är det vi håller på med i föreningen Skildra uppe i Exhärad bland annat. Jag ska komma tillbaka till dig om vad ni gör i föreningen. Mm. Men Eden, jag blir lite nyfiken att höra vad du hör, vad du tänker och känner när du lyssnar på Samuel. Du är ju värmländska liksom jag och Samuel, men du har en annan identitet och en annan historia också. Från Eritrea. Vad betyder berättelsen för dig? Ja, som Samuel säger så är det berättelsen som gör oss människa. Och det är det viktigaste.
Eftersom när man inte berättar eller när man inte vet varifrån man kommer, då är det väldigt svårt att upptäcka vem man är. Och så för mig är det väldigt riktigt fantastiskt när jag känner mig till exempel nu att jag är härifrån, från Värmland. Det är på grund av mina berättelser. Hittar jag min skrönmjöl till exempel. Och då hittar jag att från Eritrea till Värmland, att då har vi någonting gemensamt. Så bara föräldrar, för föräldrar har gjort en sak eller flera saker tillsammans eller gemensamt med skrönmjöl. Och då tycker jag så här, om jag inte hade berättat vad jag är van att äta, ingen kunde upptäcka skrödmjöl. Mm. Så jag frågade bara en vän, vart kan jag hitta? Jag har lite halsont och så här och så här. Ja, men, så, men du är från Eritrea, det kanske finns något som ni har här. Och då var vi i affären och hittade vi skrödmjöl. Och det där här är när man berättar vad man äter, vad man är van, då upptäcker man att det finns mycket gemensamt. Och det gör vi genom berättelse. Så berättelse är det väldigt viktigt. Så jag tycker det är fantastiskt att man kan olika kulturell och olika tradition, så har jag mycket gemensamt. Men om man inte berättar, om man inte vet varifrån du är och jag, det kan vi inte hitta vad vi har gemensamt, tycker jag. Det är så roligt det här, Eden, där du pratar om skrädmjölet. Vi uppfattar ju att skrädmjölet är en del av den värmländska berättelsen. Du talar om för oss att skrädmjölet är en del av den eritreanska berättelsen. Sanningen är att det är en del av vår gemensamma berättelse. Och du har på det sättet så att säga fört ihop de här två berättelserna. Och i vårt tidigare samtal så pratade vi just om nationaldagens betydelse för att få ihop ett samhälle och få oss att känna en gemensam identitet i mångfalden. Där ju berättelsen då blir detta. En del av den här mångfalden, och som jag vet att du har tänkt mycket på, Samuel, handlar ju om berättandet mellan generationerna. Att här sitter vi då i Svanskogs hembygdsföreningen och hembygdsrörelsen, bygdegårdsrörelsen, blir ibland sedd som en rörelse för de äldre generationerna. Och att ibland kan man upptäcka att det kan vara svårt att få in yngre generationer i hembygdsrörelsen, i bygderörelsen, men också i berättandet. Det här vet jag att ni har jobbat en del med i Skildra. Mm. Man får inte glömma bort vart allt började en gång i tiden. Nästan hela hembygdsrörelsen drevs ju på av ungdomar för över 100 år sedan. Man måste ha ett ungdomsperspektiv om man ska tillåta folk att komma hit. Och vi ungdomar, vi måste försöka förstå oss på det kulturar vi lever mitt ibland i. För om vi inte gör det så kommer allt runt om oss successivt att monteras ner och vara borta. Så till den grad till att vi ser det först när det är för sent. Och hur man motarbetar det här? Jo, det är genom att aktivt försöka att förvalta det. Nå ut till sina far- och morföräldrar och prata med dem och faktiskt lyssna på dem. För min del så var det så det hela började, att jag faktiskt började lyssna på min mormor framför allt. Min mormor drog en massa historier för mig och gör fortfarande hemma vid kakbordet där. Och när jag faktiskt började lyssna och inse vilken tid hon kommer ifrån och de historier och folk som hon mötte, det är inte så olikt min egna. Skillnaden är att hon levde i en väldigt annorlunda tidsålder. Innan mobilen, innan datorn, innan allt sånt här som drar vår uppmärksamhet. Vi ungdomar, vi blir ju dragna åt andra håll. Just det. Och du vill dra ihop det. Ja. Precis. Och det är så du pratar om de 100 årens erfarenhet. Det är ju också så att vi nu firar 100 år av demokrati i Sverige. Och det är därför vi har den här demokratisatsningen i Värmland, för att verkligen understryka det, och där vi just har lagt ett lyssnarperspektiv och att få in unga människor i det här och lyssna på ungdomen. Vi ska inte prata om ungdomar, vi ska prata med ungdomar. Min erfarenhet efter att ha bott flera år i olika afrikanska länder, inte i Eritrea, är att man i många av de här kulturerna är bättre på att lyssna mellan generationerna. Känner du igen det? Ja, det är sant. Ja. Mm. Och det tycker jag också, till exempel, att nu när man tänker så här med mångfald. Mm. Jag jobbar i Kronoparken med olika människor. Mm. Och då tycker jag så här, det är fantastiskt att man får lyssna på de äldre och sen ta
allt erfarenhet från dem, lära sig från dem, eftersom det är en helt annan generation som kommer försvinna. Om vi inte tar ut också blir det, du har ingen identitet. Mm. Så jag tycker det är väldigt bra och att man får ta nu innan ja, men det blir för sent. Vad skriver du om att etablera en underavdelning av Skildra i Kronoparken så att vi får in en bredare grupp av berättelsen in i den? Det vore väl en spännande idé? Det vore fantastiskt. Det är faktiskt en ambition som vi har i föreningen Skildra att kunna bredda det. Föreningen heter numera Skildra Värmland och konceptet är ju applicerbart på större delen av orterna. Tanken är att försöka brygga generationsglappet och hjälpa bland annat hembygdsföreningar och andra typer av personer och nå ut med sina historier. För nyckeln är egentligen att försöka komma dit ungdomarna är. Oftast i länder i exempelvis Afrika, där har man inte hunnit och blivit så ja, fast i sina mobiler, fast i sociala medier. Man sitter och pratar runt middagsbordet fortfarande. Och det är därifrån historierna kommer, inte via det digitala oftast. Nej. Kan man bli medlem som 61-åring i föreningen Skildra? Absolut. Eller är för gammal för det? Nej. Vi tar emot alla. Jättebra. Tack återigen Samuel, tack Eden. Jätteroligt att ha er här i det här samtalet. Energigivande, hoppingivande. Det här samtalet som vi bara precis har påbörjat, det ska vi fortsätta. Tack också till Kenneth Johansson, landshövding, tidigare landshövding. Tack också Sylvia Nilsson, ordförande i Svanskogs hembygdsförening. Fantastiskt att få vara här. Vi har nu fått fira här i Svanskog, eller påbörjat dagens firande av nationaldagen. Jag hoppas att ni alla fortsätter firandet. Det här är en viktig dag för oss och vi här ska avsluta med att en gång till få lyssna på Ulrika, Simon och Emanuel från Ingesunds musikhögskola. Och nu ska vi få lyssna på Visa från Utanmyra.
Mm.